För jag blir lite överraskad över att de faktiskt kör där. Vi har en cyklist och en gående som är precis på väg ut på övergångsstället och cykelöverfarten. Ja, här ser jag alltså att Fabian valde att ta höger istället för att svänga som jag bad honom vänster. Sen ser du att det finns en liten röd byggnad där borta med så här tegeltak. Mm-hmm. Det heter Kungsängens gård och där ska du få svänga in. Du ska få ta sig in på den vägen som är precis före det här röda huset. Okej. Det finns skyltar som talar om var du ska svänga in också. Det blir till vänster. Ja, då är vi framme vid något som heter Kungsängens gård där Louise ska svänga vänster in från den här landsvägsliknande vägen. Och initialt så tycker jag att hon gör det bra. Hon har koll på att det är ingen trafik bakom. Hon lägger sig stilla och väntar, men så tappar hon tålamodet. Och jag reagerar i situationen här med ett litet oj. För jag blir lite överraskad över att de faktiskt kör där. Vi har en cyklist och en gående som är precis på väg ut på övergångsstället och cykelöverfarten. Och det hon måste göra då för att ha god marginal till dem, det är att dels köra på fel sida av vägen, alltså lite över på vänster sida. Och hon kan inte heller stanna för dem, därför att om hon stannar då står de mitt i körbanan för den här skåpbilen som kommer emot oss, som ska i motsatt riktning. Så här blir jag lite överraskad faktiskt på hur Louise beter sig. Men jag fortsätter och ger henne en ny uppgift lite längre fram. Hon ska få göra en backning här och jag tar med mig den här situationen i min bedömning av hennes körning. Ja, nu är det. Så sen tar du och kör lite längre fram. Så stannar du till efter den här gatan till höger. Du stannar inte i kanten bara sådär. Är du själv osäker på om du kommer klara uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafiko, kommer även våra lärare och hämtar upp dig. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så ladda ner appen idag och kom igång direkt. Se om trafiken tillåter, men du fortsätter rakt fram genom korsningen. Och så stannar du till ut med kanten där vi har kommit igenom korsningen, så ska du få backa lite grann. Så om du stannar ungefär vid höjd med elskåpet där på höger sida. Så. Det brukar vara rätt så lugnt här så här dags. Sådär, det räcker bra. Så, tack. Sådär, då vill jag att du ska backa bilen in på gatan till höger. Mm. Och att du backar in, så vi kommer ungefär i höjd med staketet som du ser där. Till höger in där. Mm. Ja. Så när vi har kommit ungefär i höjd med staketet, då kan du stanna där. Ja. Ja, jag har bett Joel köra in i det här området för jag har en uppgift i bakhuvudet åt honom här, nämligen att han ska få backa runt hörn som det heter. Och den här korsningen som vi kommer in i, det är en fyrvägskorsning med trottoarkanter och gångbanor vid sidan om. Och vid backning så är det lämpligt om tillfällen som det går att ge någon typ av riktmärke. Riktpunkt till den som ska backa så man vet ungefär hur långt de ska backa och så. Och det försöker jag göra här med Joel när jag talar om att han ska backa bort till staketet. Det jag inte riktigt så här, det jag inte säger någonting om här egentligen, men som ofta kan vara lite grundläggande underförstått, det är att man bör försöka hålla sig så att säga på sin sida av gatan då. Joel kommer lite väl långt ut i mitten. Han genomför backningen bra uppsiktmässigt och så vidare, men han kommer lite väl långt ut i mitten, så därför så ber jag honom göra om det.
Så. Ska du göra så att du kör fram och kör tillbaka igen. Och så försöker du komma lite mer närmare kanten. Ja. Flyttar spegeln lite till. Det går bra. Där. Ja, nu när Joel ska då göra om den här backningen, försöka komma lite närmare kanten, så blir det så att han får lite väl mycket fokus just på trottoarkanten och så att han tappar lite det här med att se sig för vid backningssituationen. Han råkar också komma emot trottoarkanten lite grann, men han gör det vid ett tillfälle. Men vi kommer närmare trottoarkanten precis som jag önskade. Så min tanke efter den här situationen är att jag kommer att följa upp det här i någon annan typ av manövreringsmoment där han också kommer att få backa. Jag är med på att det kommer lite trafik nu. Så vet jag inte vad den piper för, men moderna bilar brukar pipa ibland utan anledning. Jag vet inte riktigt. Men bra, sådär. Tack så mycket, det vet du. Då fortsätter du köra rakt framåt. Så kan du göra så att du stannar till här bara utmed. Precis vid sidan här? Ja, du kan stanna till. Så, det kommer ingen trafik. Lite längre fram där, du ser vägmärket 50 km/h. Ja. Där har du som en så kallad Y-korsning. Ja. Och jag vill att du kör fram där och så använder du den korsningen för att vända bilen. Okej. Och så ska vi då, hoppas vi, försöka ta oss ut igen på den här 288. Det var mycket trafik där, men jag tror vi ska kunna hitta en lucka. Yes. Eller vad säger du? Ja, men det Så, borde vi lyckas med. kör fram till Y-korsningen och så vänder du och så åker vi tillbaka mot 288 igen. Ja, då har Winston fått en uppgift av mig att han ska vända bilen och jag har pekat ut platsen där han ska vända bilen, men han får själv välja hur han gör. Och under det här vändmomentet så tittar jag på hans uppmärksamhet, hur att han ser sig för, och jag tittar på hur han hanterar fordonet. Det här är så kallad manövreringsuppgift och då vill man förstås se att han klarar rent tekniskt att utföra en vändning samtidigt som han ser sig om i trafiken. Ska vi se. Vill du att jag backar eller vill att jag... Du får välja själv vad du tycker är bäst. Ja, Winston valde att göra en så kallad U-sväng. Och det gjorde han bra. Han hade bra uppmärksamhet och han hade bra bedömning på hur mycket plats bilen krävde i det här fallet då. Han hade också kunnat göra en så kallad saxvändning. Han hade kunnat köra in lite vänster i det här vänstergående körfältet och backa tillbaka in på den andra vägen. Det finns olika alternativ att göra. Vilket du än väljer så ska du visa att du har kontroll på situationen. Så du vill att jag svänger tillbaka vänster här alltså? Du ska få lite information av mig nu. Lite längre fram så kommer det en skylt där står Läby in till vänster. Ja. Du ska få ta oss in där mot vägen. Okej. Mot Läby. Ja. Ja, så där. Då har jag gett Fabian instruktioner om vart han ska köra. Jag har inte sagt hur han ska göra. Utan det här är någonting som en inspektör, jag i det här fallet, vill se Fabian själv fatta beslut om. Jag har gett instruktioner att det kommer en väg in till vänster mot Läby och han ska ta oss in på den vägen, men jag har inte sagt hur han ska göra. Så här har ju han en del valfrihet och jag tittar på då hur han hanterar de här olika möjligheterna som jag har gett honom att följa instruktionerna.
Ja, här ser jag alltså att Fabian valde att ta höger istället för att svänga som jag bad honom vänster. Och min bedömning av det här är att det var lite trafik bakom oss och att Fabian ville göra en säker sväng helt enkelt och valde att åka höger och vända förhoppningsvis och åka tillbaka. Här sitter ju jag som inspektör och funderar på hur han då tänker lösa vändningssituationen. Hur långt tänker han köra? Han kan inte köra hur långt som helst för att vända, för någonstans här då måste jag tala om för honom vart han ska vända, då blir det en typ av ingripande. Så det är de tankarna som jag som inspektör har här nu då. Var vänder han? När vänder han? Och hur vänder han? Vet du sa höger. Jag tänkte bara göra... Jag sa vänster. Det är vänster, ja. Precis. Okay. Jag tänkte göra en vändning här framme. Jaha, okay. Jag var osäker på, men du insåg att det kanske var enklare att köra in till vänster direkt. Ja, men du kan hitta en plats och du kan vända då, så åker vi mot Läbysen istället. Ja, nu har Fabian varit inne och vänt här på en gårdsyta som var helt okej att använda för det ändamålet. Det jag tittar på som inspektör när han vänder är hur han planerar den. Uppsikten bakåt, vad händer runt omkring och hur långt kör han för att vända. Det jag tittar på sen också när vi kommer ut här, det är ju, vi har ju möte, det har vi, men annars så händer det inte så jättemycket. Så det jag tittar på här, det är ju hastighetsanpassning, placering, hur Fabian överlag jobbar med spegelrutiner och så vidare. Om man är nyfiken på det som händer bakom bilen och så. Det är ju någonting som många kanske förbiser ibland. Vad händer bakom en inspektör? Jag i det här fallet vill gärna se att aspiranten är nyfiken på det som händer bakom bilen. Sådär då. Ja. Nu är vi på spåret igen. Jag tänkte att det var en luring vänster sen på landsväg, att det skulle vara något sånt. Jag hade en bil bakom där som det blåser in för mycket. Då blir det då rakt fram här sen istället. Ja, då har vi kommit fram till en korsning med stopplikt. Och stopplikt är ju som alla förhoppningsvis känner till. Någonstans är det tvungen att stanna helt enkelt. Hela bilen, alla 4 hjulen måste stå stilla. Det är inget krav på att man ska hinna räkna till 3 eller något sånt där. Det är många som gör det. Men om det känns tryggt så fine, så inspektör köper det. Det viktiga är att man faktiskt vet att man måste stå helt stilla vid en stopplikt. Och medan man står stilla så ser man sig för och tittar vad som händer på den väg man ska, i det här fallet, korsa då. Kommer till en korsning strax. Du ska svänga vänster i den korsningen. Lite efter övergångsstället så kommer du till en korsning. Då ska du ta vänster. Yes. Där framme, du ser en bil som kommer ut där. Toppen.
Ella har fått en uppgift av mig att svänga vänster in här på en liten mindre väg. Och på väg fram mot den här svängen så tittar jag på att Ella placerar sig korrekt. Att hon ger tecken, hur hon förhåller sig till trafik som kommer emot den i motsatt körbana. Bedömer hon att hon kan köra här och då bedömer hon att hon måste stanna och så vidare. Ella gör den bedömningen att hon kan fortsätta sin sväng och det tycker jag att hon gör alldeles rätt i.